Idag ska jag berätta om en mycket speciell snaps. Världens äldsta snaps. Ja, det beror ju på hur man räknar. Det är inte den snapsen som har funnits i flest år. Men det är en replik, en exakt avbildning av den äldsta sprit som överhuvudtaget finns tillgänglig i världen. Vasa 1628. Och 1628 är alltså när Vasaskeppet åkte, jag har ingen sifferminne, men jag var tvungen att läsa innantill som ni såg, är när Vasaskeppet åkte på sin jungfrufärd och sjönk, och 333 år senare först bärgades det till ytan, som alla vet. Men vad alla inte vet är att det även följde med en flaska svenskt kryddat brännvin. Och den har man i år gjort en replik på. Och skål. Och det här är ett oerhört intressant brännvin. Det är som all fin brännvin på den här tiden, ända fram tills man började göra en bra bit in på 1800-talet, man började göra bra sädesprit eller potatissprit, så var det så att enkelt folk drack brännvin som gjort av säd, men det smakade bara finkel. Medans finare folk, de som hade det mer bättre ställt, de gjorde den på franskt brännvin, alltså konjak. Så det här är kryddad konjak, en lätt konjak med kryddor. Och konjaksmaken tycker jag känns där, även om det är en mild konjak. Sen har du anis, som ger en härlig sötma. Jag tror inte man tillsatt socker, som man gjorde på 1700-talet mycket. Jag tror inte man hade råd riktigt med det ännu, utan det är nog bara anisen som ger sötman. Det finns fattoner, ekfat, vanilj och någonting grönt kryddigt, nästan som korianderblad eller något liknande, som jag inte riktigt vet var kommer ifrån. Andra hittade andra smaker, apelsin kan man ana lite också. Det är ett mångfacetterat brännvin som man kan dricka i små mängder och smutta på, verkligen. Det här passar väldigt, väldigt bra till julbordet, till julmaten. Och det är ju också så att det ger en otroligt härlig känsla med en sån här flaska, att ha den på julbordet. Den passar också väldigt bra därför som julklapp, att ge bort med den fina ekorken och guldskrift, en riktigt på marmorering som på gamla 1800-talsböcker. En riktigt, riktigt fin, ja, kanske på 1600-talsböcker också, vad vet jag. En riktigt fin julklapp och gåva att ge bort. Så, jag säger väl bara, en riktigt god jul! Och till julafton ska man inte göra som de gamla skepparna på Vasaskeppet, utan drick med måtta.